Nästa, en maskins värde i kronor minskar enligt formen då, eller funktionen, i är lika med 90 000 multiplicerar med 0,8 och upphöjt till x. Oj, det minskar 20% per år. Okej, okay. Bestäm maskinens värde efter 2 år. Så har vi A. Då har vi I är lika med 90 000 multiplicerar med 0,8 och upphöjt till 2. Antingen ni räknar den direkt. 0,8 upphöjt till 2 är 0,64 multiplicerar 90 000. Eller räknar ni allting på en gång. Så 90 000 multiplicerar med 0,8 upphöjt till 2. Är värdet ungefär en tredjedel av nypriset efter 5 år? Vi ska titta. Så har vi I är lika med 90 000 multiplicerar med 0,8 och upphöjt till 5. Så upphöjt till 5 där. Då har vi bara I är ju 29 491,2 egentligen. Ja, vi skriver så att det blir exakt kronor. Kronor, 20 skulle jag ha sagt. Sen räknar vi. Har vi 29 491. 91,20 dividerar med 90 000. Som ni ser nu kanske, det är nästan 30 000. Och det här är ju 90 000. Så det är cirka en tredjedel kan jag säga. Därför om vi skulle omvandla den här till 30 000. Avrunda det till 30 000 så får jag en tredjedel. Så ungefär. Att vara lite exaktare så har vi 29 491,2 dividerar med 90 000. Då får vi 0,32. 0,32768 eller 32,70%. Så det är nästan 33% igen.